Tjena allihopa, idag så är vi på Ineos SM. Villa han inte med, han har sitt gips. Men jag har kört Trialand gick som förra året, så jag missade en bana igen. Hopplöst, men jag har inte tränat så mycket så jag är nöjd ändå. Jag har filmat dig och alla andra köra. Skitbra. Ja, dela det. Vi tänkte köra en vlogg och en montagevideo från hela SM. Highlightsen liksom, det bästa. Så man får en överblick på det. Men nu är det dags för hockey, vi ser om vi filmar där. Men vi tar väl trials... Yes, andra omgången också. Jag och tjejen har kört första. Ja, så vi kör väl trialsen först och kommer åka in sen. Yes, nu får vi se första och därefter direkt i samma veva. Andra hitet, ja, exakt. Nu kör vi. Kör vi. Tjena Arvid. Tjena. Hur är läget? Jo, det är bra. Lite nervös på det här hindret då. Får spara det till slutet så man inte skadar sig i början direkt. Ja, då har vi en tendens till att skada dig. Liksom. Ja, säger han med gips. Tjena Jonasan. Ja. Är det gott med macka eller? Jajamän. Hur många angfötter av fem får den? Fem. Fem? Så bra. Jajamän. Härligt, vi syns sen. Jajamän. Bye. Tjena Linus. Ja. Vad tror du om hindren det året då? Det är mer än förra året och de är typ svårare. Så att Erik, jag tänkte det kan bli jobbigt. Så. Men det är ju lika svårt för alla liksom. Ja. Vad tror du då? Blir det en första plats eller? Nej, jag vet inte. Jag mötte ju den där Arvid. Och 0-0. Den där konstiga Arvid. Ja, exakt. Jag vet inte. Han är konstig och bra liksom. Ingen bra kombination. Nej. Oh, ja, men du får lycka till. Tack. Ha det bra. Men ser man på i världens trials eller då? Det här är alldeles för svårt, alltså, det här kommer aldrig gå. Hur känns det att vara på de här platserna? Det känns som att jag är på fel plats. Gipser? Ja. Ja, lycka till. Tack. Men så långt. Åh. Jag lider med dig. Hur gick du ens han? Jag är till. Så jävla nära. Jag såg det. Jag kom till sist den här. Och ramlade av. Så kör en gång till. Ramlade av på den där som ringer ner. Kämpat en dag ska jag. Och jag är Jonas som är där. Tjena Chili. Men tjena fan. Vad kör inte du då? Skadad fot. Vad hänt nu? Jag gjorde en sidovolt. Och sitter inte så bra. Så jag ramlade. Ja. Det kommer ett klipp på sidovolten här va? Nej för fan. Nej. Det blir så enkelt nu. We'll be right back.
ändå säker. Ja, ni filmar nu. Vill du se? Okej. Okay. Och en sak. I år. Jag är 17. Säkert. I år. Nej. Nej. Kolla på det här. Men det är det. Så där, Jonathan. Nu har vi hämtat dina sänggrejer. Och nu ska vi lite uppehåll här nu. Vi kan tända. Så. Och lite uppehåll här nu på ett antal timmar. Vi har inte gjort så mycket. Lirat runt. Vi har vilat, vi var ganska trötta efter hockeyn där. Ja. Som vi däremot vann, inte du, men mitt lag vann. Jag dömde. Ja, det är en viktig del. Rättvist ska det vara. Det var ingen mutning av domaren. Nej, absolut inte. Nej. Det är jävla lika sjukt. Jag har sett mycket pengar i mitt liv. Ja, och sen nu så ska vi hem och bädda sängarna. Vi ska bädda i hallen där och sova. Så förmodligen kommer vi inte göra någonting förrän imorgon. Så att, om inte oss skrittar på någon jävla dum idé i hallen. Men det vet man aldrig. Och annars kanske vi drar till så max. Så vi har två options. Vi vet inte vad som händer. Antingen så kommer något klipp på någon idiot som utför någonting. Eller så... Ja, eller typ så imorgon. Arvid, här ser vi Arvid. Det här är vår... Vem som alltid vill skratta, här kommer han. Jag har koll på min ålder. Ja, det var Arvid, han är jävla king alltså. King. Nej, det är Sampe copyright, det är inte okej alltså. Men i alla fall, vi syns imorgon. Dag två imorgon. Day two. Bye. Jonathan. Ja. Vad hände? Vi, ja nu börjar jag dricka, men vi ska gå till Migorfallen där man och kolla på. Speed och distansgrenarna. Aj. Aj! Typ. Det är det vi ska göra. Låter nyvaken? Ja. Några speedgrejer. Ja men, 100 meter, 400 meter, vad är det mer då? Det var speed, en sån här bullshit-grenar. Ja men typ. Men de måste också köra sig någon. Vad tycker du om frukosten då? Det var gott med frukost. Vad säger du Jonathan? Va? Gott med frukost. Ja, var gott. Det var riktigt gott. Vad tyckte du om det? Ja, jag tyckte det var galant. Olinus. Frukosten ska den ha med. Det var bra faktiskt. Jag gillar det. Fin frukost. Ja. Hotellfrukost typ. Ja, men papperstallrikar och kolmackor. Det är bra. Så lite lis. Ja, det går. Jag kom ju sist i 100 meter, men annars har det gått ganska bra. Jag, Jonathan och Arvid där bakom. Vi vann ju hockeyn, så... Mycket arbete bakom detta, ja. Kan jag tillägga. Många hårda timmar i gymmet. Mycket myt. Myt, vad var det myt? Ingen aning. Men sen var det mycket... Sen kom jag två i trialsen också. Han kom etta. Han kom två i overallen. Han är riktigt bra. Oskar! Jonathan tycker jag är lite synd om. Han är ja, jag kom fyra. Hur är de nya skorna då? Hur är de? Oh, de är bra. Så jag gillar dem. Är det okej grepp och bra? Okej, det är grymt grepp. Det är bra ventilation alltså. Ventilation är det som är viktigt här. Och känsla i pedalen. Ja, men din fotsvett, Linus, är det ju en rätt viktig bit. Ja. Ja. Mycket bra. Kom detta? Jag tror det. Om man kan inte tro det liksom. Nej.
Chili, vad har hänt nu? Nu har det varit krossen här, va? Eller ja, cykelkrossen, vet vad man heter. Ja, det har inte hänt jättemycket nu för mig. Det var lite 100 meter, 400 meter, cross, speed trial. Ja, det är rätt mycket ändå. Men nu är det dags att, ja, vad är det? Det är lite uppehåll. Ja, och sen är det höjdhopp. Sen är det höjdhopp. Exakt. Jag kommer nog att köra det för jag är lite småförkyld ganska mycket. Och mår skit idag. Så att jag filmar lite och så satte jag på att köra imorgon. De grejerna som imorgon. Kör imorgon, ska du hoppa höjdhopp? Höjdhopp? Ja. Ja, kanske. Jo, kom igen nu Jonathan, för helvete. Vi får se. Jo, kör höjdhopp. Jonathan har nu bestämt att han kör höjdhopp. Vi får se. Nu när jag har varit och kollat lite höjdhopp ska vi kolla hur det går i Byggare Bobs verkstad. Hur många bygger du, Bob? Det går bra. Det är färdigt här nu för kvällen. Är det... Ska du ställa upp eller? Nej, jag är ju typ feber så att nah. Tävlingarna jävlar. Med en fot annars är det möjligt att vinna. drama. Hans ax eller hans vevar, Mikael. Den är ganska fast. Den gick så här. Det var ju illa. Det får du köra så. Sluta använda fel teknik helt enkelt. Ja, så inte den här kvar på bilen. Du kommer aldrig få den här. För vad fan har sidan då? Sönderstånd. Vad gör du, Arvin? Hoppa höjd utan enhjuling, det är mycket lättare. Jajamän. Då! Yes! Vad är enhjulingen? Det är mycket svårare då nu. Svensk mästare på enhjulingshästen utan enhjuling. Han springer såhär, kastar iväg enhjulingen så hoppar han över så gills det liksom. Ja. Så, nu är det höjdhoppet och... Vad fan, var försöker du igen? Va? Vad var höjdhoppet? Är färdigt nu? Ja. Så nu är det mat, middag, god mat. Alltså. God mat. Och sen blir det street. Exakt. Och filmtärning ikväll. Ja. Så nu blir det käk och här sitter Linus. God morgon. Tja. Vad är det för mat? Köttfärssås med färgad pasta och vitlöksbröd. Det låter gott. Det är gott. Vad många ankfötter fick den av fem? Ankfötter? Ja, just ankfötter skulle jag säga. 3,25. Nej, vegetarianer. Vegetarianer ska de. Du får inte på min fot. Köttfärs, inte anka, Linus. Får du för tid då? Va? Ja. Det är inga... Jag gillar inte anker så jag säger gåsar. 3,5 gås av 4,5 jätter. En fuck André, vet inte vad en fuck André är? Nej. Har du inte varit på SL? Är det så här långsamt på motorväg eller? Nej. Så jag tror inte han kör långsamt på motorväg. Nej. Nej. Han är på däcket och snurrar pedalen. Har du Linus? Nu är det street på gång. Nu är det street på gång. Vad är planen? Jag ska inte krossa kulorna. Ja. Ja, precis. Skit, det går skitbra! Han tvingar mig! We'll be right back.
Jag tänker på last line grejen. Något snurrigt. Snurrigt. Ja. Inte på det då? Nej. Supermassivt truck, hur blir det med den? Nej. Nej. Ett lågt eller? Ja, jag behöver 7-pallstrappor då. Ja, jag kan tänka mig. Och Red Bull har vi inte till med vingar liksom. Nej. Vad tyckte du det gick Albin? Jo, det gick väl typ som Linus fast 3 gånger sämre. Nej. Så den här sadeln är grym. Men min sadel är väl lite sämre kanske. Varför skulle jag så? Hä? Varför skulle det vara så? Okej. Har du tänkt eller? Ja. Jo, det här är den bästa streeten vi har haft på flera år. Tycker du streeten är grymt här? Jag tycker det är bra. Det är bara lite mycket saker som går sönder, men... Ja, men... Annars är det bra. Igen. Det är bra nivå. Ja, verkligen. Sen att det är saker vi... Vi har bästa streeten på många år. Ja. Och ändå inte många bra här. Som André till exempel och Amerika där. Det var ju bara för att jag ställde upp liksom. Ja, det måste vara det. Jag ser att du representerar mitt märke nu. Ja, jag fick låna lite... Sponsorkläder. Det är inte spons än, men... Men om ni vill... Men om ni vill liksom gå in i länken i beskrivningen och kolla på Mad Ones enhjulingar så kan ni ju liksom göra det. Det är ingen som stoppar er. Utan hjälp! Ja, jag är lite busig idag. Erik Streeten? Ja, jävligt bra faktiskt. Ja, såg du det? Jaha, jag är jävligt nöjd faktiskt med vad jag satte. Men bara synd att cykel sände liksom. Ja, du har pajat mycket där SM1. Vad sa du? Pajat mycket där SM1. Ja, vevarma, sadelstolpe. Fan, senaste veckan har jag knäckt mycket som helst. Det gör det som jag gärna cyklade. Ja, på, vad är det? En, ja typ 2 veckor så jag har knäckt ett hjulset, en sadelstolpe och en vevarm. Så nu är det bara ramen kvar. Sadelklämman. Sadelklämman och så... Pedalerna. Pedalerna. Jag har knäckt ryggen också. Jag har knäckt ryggen också. Ja, men vad skönt det går i fall. Ja, jag är jävligt nöjd. Tror du att det blir pallplats på det? Nej. Ja, jag hoppas det. Vi får se. Det är inte hela världen annars heller liksom. Hur kan du ta reprisutdelning? Kul här. Bygger Bob sitter där. Så har vi tagit från sidan. Följer han på YouTube. Så har vi Arvid Stanset bakom dig. Och så har vi mig. Ja. Nej, gick helt okej. Jag tror jag kom sist med. Ursäkta, men han ska bli en knarkare. Helge Gren, Erik Winterfelt, Arvid Sandstedt, Vincent Lundmark, Jonathan Lundmark och Oskar Winterfelt. Tja, ni har tagit från framtiden här. Den här vloggen kommer ta slut nu för att jag blev sjuk sista dagen. Då jag hade feber och kameran var inte där överhuvudtaget. Så jag hoppas att ni tyckte att det var en bra video ändå. Och att ni gillar, kommenterar och prenumererar. Så syns vi i nästa video. Hej då!